Känslan när jag målar är nog att jag går in i det jag gör, så jag blir ganska koncentrerad. Så jag fokuserar ju väldigt mycket på att se färger och former. Och efter ett tag, så när man har ställt in den där väldiga fokusen på någonting, så kan det hända att man börjar se ännu mera färger. Alltså jag kan vara ute och gå på en promenad och så kan jag hitta en situation som kanske framkallar någonting, som minner mig om någonting. Det kan ju vara när första snön faller, så kan man få den här känslan av, du vet, en sekunds stillhet. När man bara står och tittar på snöflingorna som seglar ner och det blir alldeles tyst runt omkring en. Om man hittar en sån känsla, då är det svårt att inte gå hem och göra någonting med den.